God morgon kära tittare och välkomna till BM:s morgonstudio. Idag har vi fyllt vårt program med spännande saker, eller hur Fredrik? Ja, absolut. Vi har mycket på schemat här. Vi kommer att börja med att prata lite om ägg, påskägg av olika slag. Och sedan kommer vi också ta en titt på en fågel som kanske passar till påsken. Och slutligen så kanske vi... Ja, men sen ska vi ju såklart avsluta med våra lekar. Ja, härligt. Få röra lite på sig. Toppen. Ja, och Elisabeth är här idag för att berätta för oss om ägg. För det kan du ganska mycket om, Elisabeth, har jag fått höra. Så vad har du här framför på bordet? Ja, vi har ju kommit in i stilla veckan och det är ju påskveckan. Och vi brukar ju äta ägg till påsk. Och då kan man ju undra varför vi brukar göra det, men... Det har ju att göra med att för länge sedan så var det ju så när hönsen själva fick bestämma så slutade ju de varpa under den mörka tiden. Och börjar ju varpa när ljuset kommer tillbaka. Ja. Och om vi går tillbaka i tiden när vi fortfarande fastade före påsk så skulle man helst inte äta några ägg heller, varken kött eller ägg. Och då samlades det ju mycket ägg i förråden under de här 40 dagarna. Och när då påsken kom så fanns det ju gott om ägg. Ja, och då fick man festa loss. Men de här äggen är ju lite speciella, det är ju väldigt vacker färg på dem. Mm. De här är ju då färgade med gult lökskal. Mm. Som man bara lägger i vatten, det är ju ganska enkelt. Man får fin färg på dem, de har ju varit helt vita ägg. Man kan ju måla äggen, man kunde rista, gjorde man mycket också. Man gav ju bort ägg. Som gåva. Ibland gick man till prästen och fick dem välsignade också. Och då skulle de ju vara lite fina. Just för att man skulle ge bort dem, att det skulle vara lyckosamt så. Ja, hemma brukar vi måla ägg också ibland, men inte genom till prästen kanske. Nej, det är en gammal sed att måla ägg. Mm. Och sen står de ju här i jättesöta små äggkoppar. Har man alltid ätit och presenterat äggen på det här sättet? Ja, det kan man ju undra. Man tänker ju kanske det att vi alltid har ätit äggen så här. Men det finns faktiskt en gammal äggkopp som ser ut så här. Där man kunde välja om man ville äta ägget liggandes på det här hållet. Och sen kunde man vända på den äggkoppen och få ägget på det hållet istället. Men när man åt mer liggandes så öppnade man ju det och då kanske det var lite mer löskokt. Och så tog man lite bröd och så satt man och doppade och åt ägget på det viset. Så det var ägget som skulle ligga? Ja, jag började fundera där om man skulle ligga och äta ägg. Ja, nej. Nej, det är ägget. Ja, tack så mycket för att vi fick reda på så mycket om ägg idag, Elisabeth. Men nu är det dags för oss att gå vidare till nästa inslag, så tack så mycket. Eftersom jag har talat om ägget tidigare så måste jag tala om hönan såklart. För det är väl hönan du har med dig, va? Ja, jajamän. Gallus domesticus. Hönan är ju som sagt aktuell kring påsktid nu. Vi äter ju kanske inte så mycket hönor, men vi äter deras ägg. Och var kom då hönan ifrån? Ja, var kom har ni funderat ifrån? På det? Nej. Nej. Ja, den har sitt ursprung bort i Asien. Indien, Pakistan, Bangladesh. Och de första hönsen som man bevisligen då har hittat i någon civilisation, det är i Induskulturen, bort i det som nu, det mesta ligger i Pakistan. Redan 4000 år sedan har man funnit på benrester utav höns då i fornlämningar. Och som då bevisligen var domesticerade, som så fint heter, alltså när man tar ett djur och gör det till ett tamdjur, och man korsar in det. Man satsar på olika mutationer så att plötsligt efter några tusen år så ser de väldigt annorlunda ut. Men röda djungelhönan, det är den som då är anfadern eller anmodern. Just det, för det är ju inte ett handjur. Och nu har vi inte med mig en tupp, men jag tänkte visa upp det här. Därför att det här är ju en röd djungelhöna tupp. Och den är ju förvillande lik faktiskt liksom den här. Våra dvärghöns. Just det, ser ut som de som skulle kunna gå på gårdsplanen. Absolut, ja. Och som sagt, när man upplever de här i det vilda så
blir man ju förvånad när man 30 meter upp i regnskogen då hör plötsligt. Betyder det att de kan flyga? Absolut. Det är precis det som är, va? Och som skiljer då, så de flesta hönor som vi sedan har då förädlat, så en del som då kötthöns, ja, de kan absolut inte flyga. Och det var ju därför då som många bönder förr i tiden och hönsägare, de blev så förbannade, kort sagt, för att när duveken slog till så tog han alltid den bästa värphönan. Då den största, tjockaste, som hade svårast för att komma undan. Och som sagt, sen så kom ju hönan hit till Sverige någon gång före Kristus, 100 år före Kristus, tog han första fynden ifrån. Och den har ju också figurerat jättemycket i folktro och religion. Mm. Så att redan under förkristen tid så finns det berättat i asasagorna då om den här tuppen som satt och god för att skrämma bort de nattliga demonerna, va? Mm. Och hylla solens uppgång till ljuset och det goda. Mm. Och det har ju sedan gått igen i många, ja, inte minst i den kristna tron då. Är det därför vi kopplar ihop hönan med påsken? Att det är vårens ankomst? Ja, och det, kan jag säga, det fanns ju rent praktiska åtgärder. Därför att de gamla hönsraserna, de hade ju de här generna, så att de hade en häckningstid, va? Mm. En värptid. Och då var det ju under vintern av de viloperiod, då gick de på sparlåga. Mm. Men sen när våren kom så hände ju givetvis saker i hjärnan på dem också, som gör att de vill para sig och så vidare. Och då börjar de värpa. Och sen också det här med ägget symboliserar ju också någonting, ur döden kommer livet. Just det. Ja. Tackar, tackar. Då vet vi lite mer om hönan och som tidigare vi har hört från ägget också då. Härlig dag vi har haft här. Underbart, mycket fakta, mycket information. Mycket fakta, ja, det är fullt i hjärnan nu. Men vi hade väl någon avslutning på det här, va? Ja, nu ska vi ju leka. Ah, leka. Men... Äntligen! Jag har väntat bakom mig till det. Hej påskaren! Vad har du med dig till oss? Jag har med mig ägg. Jaha. Ägg. Ägg. För att nu ska vi ju leka och då kan man inte leka så som ni ser ut, för man kan inte leka då. Ja, men hur går det till nu då? Ja, precis. Nu ska leta ägg. Vi ska leta ägg. Har du gömt dem här i studion? Mm. Jättebra. Vad duktiga ni var. Nu har ni lekt den här leken. Vad kul. Ja, det var jätteroligt. Ja, skulle jag rekommendera. Ja, lek där hemma. Och tack så mycket för oss från morgonsoffan. Hej då!